Om du har testat att fylla upp på Facebook någon gång så vet du vilken massiv upplevelse det är. Alla dina tusentals eller åtminstone 100 av dina vänner vill jättegärna gratulera dig. Det skickas bilder och filmer och så. Och det här har ju Facebook experimenterat med på lite olika sätt. Nu har man satt sig ner och gjort matematiken och konstaterat att det far omkring ungefär 45 miljoner sådana här grattishälsningar varje dag. Och oavsett vad vi tror om de här techföretagen, många av dem vill hitta sätt att göra gott. Så vad Facebook rullar ut nu i USA, det är en möjlighet för dina vänner att donera till välgörenhet som du har valt. I korthet, 2 veckor innan du fyller år så får du en notifiering från Facebook där det står så här: okej, snart dags för din födelsedag. Om du vill så kan du låta dina vänner donera och så får du en lista på 750 000 välgörenhetsorganisationer i USA. Du väljer en av dem och när det sen är din födelsedag så får dina vänner reda på att ja, men det är jättefint att du postar en GIF, men om du vill göra någonting mer så kan du donera en dollar till det här ändamålet som Joakim har valt. Och just det här med att företagen vill göra gott, det är lite spännande. När Facebook har gjort sådana här donationsaktiviteter tidigare så har man fått kritik för att man tar ut en liten procent på transaktionen och sådär. Men faktum är att om man jämför deras uttag med uttagen som alla andra organisationer gör så ligger de absolut lägst. Och så som det fungerar i USA med försäkringar och stämningar och man måste liksom göra en speciell process för att se till att de här pengarna landar rätt och sånt, så är det där inte oskäligt på något sätt. Det är så lätt att vi utgår ifrån att de är bad guys, men så vänd på den tanken. En annan tanke som jag vill att du ska vända på, det är den totala potentialen i detta. Facebook har alltså 2,1 miljarder aktiva användare. De har drygt 1,3 miljarder som är inne varje dag, 1,1 miljarder inne via mobilen. Alltså, det här är ju en kraft. Och då pratar man ofta om slaktivism, liksom, så att det är så lätt att folk bara klickar en tumme upp eller att man aktiverar sig på ett väldigt grunt plan. Och det här med donationen, det är ju ett sätt att försöka skruva det här i en mer aktiv riktning. Ett annat sätt Facebook har gjort det på tidigare, det var när man gjorde en aktivitet för organtransplantationer. Och när John Hopkins i efterhand gick in och tittade på effekterna av det här så kunde man säga att det var 21 gånger fler människor än normalt sett som fyllde i sina organdonationskort under den här perioden när Facebook gjorde detta. Så det här är en kraft. Och den kraften vill jag att du ska fundera på idag. Så här, om du hade 2,1 miljarder människor som du kunde knuffa i en viss riktning eller som du kunde försöka övertyga om att göra någonting gott. Hur skulle du använda den superkraften? Vad skulle du göra för någonting för att göra någonting motsvarande det Facebook gör nu med den här enkla lilla grejen med välgörenhetsdonationer runt födelsedagarna? Lek med tanken. Du är Mark Zuckerberg för en dag.